Varsågod. Bra. Du är duktig. Vilken tjej. Du är duktig. Tack, tack. Tack, tack. Varsågod. Bra, duktig tjej. Ja, du är duktig. Ja. Ja. Bra, duktig tjej. Du är duktig. Bra. Tack, tack. Tack, tack. Varsågod. Vad bra. Vad du är bra. Jätteduktig. Vilken tjej. Ja. Bra tjejen. Du är duktig. Du är så duktig. Ja. Vad du kan. Gör vad du kan. Ja. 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 Bra. Du är duktig.